Gängkriminaliteten, den finns ju överallt och de använder sig av sociala medier och det är på ett oändligt antal sätt. Ungdomar kan idag få tag på narkotika genom internet. Det finns jättemånga olika sociala medier som de använder. Men främst så skulle jag ändå säga att det är ju det som barn och unga i Sverige idag använder mest. Och det är ju ändå Snapchat och TikTok. Ett sätt att kommunicera, det är ju att använda ett slags emojispråk. Men när det kommer till just narkotika så används just de här emoji-symbolerna för att visa vad som finns. Och istället då för att riskera att någon förälder, någon skolpersonal skulle se själva ordet så använder man olika symboler. Generellt så kan man ju säga att ett höstlöv, ett löv kan symbolisera narkotika.